Nu blir det fjädervikt. Banks USA mot Alfonso Mesa. Kuba. Båda boxarna är vänsterhänta i den här matchen. Ja, det är inte alldeles säkert att de är vänsterhänta, men de brukar vara det när de går med högen före. Amerikanen är längre och har bättre räckvidd, mycket bättre räckvidd, se om man kan utnyttja det. Kubanen är ettvidd. Mesa, han är boxare i en gammaldags stil. Där stilen känner man igen från när seklet var ungt och Jim Jeffries och Jack Johnson boxade, kanske ni har sett på film. Han stannar plötsligt upp ibland, kubanen ser. Han fryser sin boxning på något sätt och blir staty för ett par sekunder. Ett sätt att vila på. Men sen sätter han fart och är mycket kvick i slagväxlingen. Amerikanen är där och petar med sin höger då och då, men har ingen, tydligen inte möjligheten då att utnyttja sin längre räckvidd. Har inga riktigt skolade raka slag. Den första ronden vinner Mesa, alldeles säkert hos alla domarna, som är 5 stycken. Andra ronden. Fjädervikt alltså, 57 kilo. Kubanen heter Mesa, amerikanen heter Banks. Han svarar väldigt snabbt i Mesa när amerikanen går till attack. Nu står han så där och väntar. Och så sätter han fart och vevar flitigt på halvdistans. Och träffar med både vänster och höger. Och där kanske inte behövs någon räkning, för jag tror amerikanen, det var snarare så att han halkade omkull.
Nej, amerikanen kommer inte åt näsa. Han har tydligen inte kunskaper om hur man ska utnyttja en sån här situation. Han har längre räckvidd och borde kunna peta in en rak höger betydligt oftare och hålla mesa på avstånd, men han lyckas inte med det. Och Mesa träffar ideligen på halvdistans. Han går inte tillbaka ett steg när amerikanen anfaller. Står kvar och svarar med snabba kontraslag. I allmänhet först en höger, vänster höger. Det var andra ronden. Även den har gått till Mesa. Och nu är vi framme vid den tredje och sista ronden i fjädervikt. Han får göra som han vill nu, kubanen. Han talar ju om för hela publiken vad som ska hända och amerikanen är inte beredd. Han måste vara väldigt trött nu och känner sig hjälplös på något sätt. Han vet inte vilken taktik han ska hitta på. Kubanen viker inte undan en enda sekund. Han står kvar och kontraslår så fort amerikanen öppnar sig och går till attack. Kubanen står kvar. Det är väl ingen vacker boxning just nu. Ostädad boxning kan man kalla det här för. Och även Mesa börjar tröttas av det höga tempot han har hållit i över två ronder. Men som ni förstår så leder han ju matchen överlägset. Kuba är alltså klart överlägset Amerika i den här landskampen. Det brukar alltid vara jämna landskamper annars. Jag tror det var 7-5 senast i Kuba. En landskamp slutade 6-6 för några år sedan. Den här landskampen gäller endast 10 viktklasser. Och Mesa sätter in en
fin slutspurt för säkerhets skull. Han har ju vunnit varje rond. Och det kan ju inte bli annat än 5-0 för kubanen. Det tackar Banks för god match.